Då ska vi prata lite om efterlevande make och så kallade särkullbarns arvsrätt. Jag har i separata filmer här pratat om den så kallade arvsordningen som vi har i andra kapitlet ärvda balk. Nu befinner vi oss i tredje kapitlet ärvda balk om makes arvsrätt bland annat. I första paragrafen så står det att var arvlåtaren, det vill säga den avlidne, gift ska kvarlåtenskapen tillfalla den efterlevande maken. Så vi får lite backa bandet här till vad vi har lärt oss tidigare kring de olika arvsgruppernas arvsrätt. Och sen så problematiserar det lite utifrån att det nu då finns en efterlevande make också. Och sen ska vi också prata om så kallade särkullbarn som den avlidne då har tillsammans med en annan än den efterlevande maken. Vi ska rita lite igen. Jag vill ha den. Så. Avliden. Är vår huvudperson igen. I det här fallet så är den avlidne gift med en så kallad då efterlevande make, eller som då blir efterlevande make. Efterlevande make. Vi kan ju rita ett litet hjärta här för att visa att de kanske var lite kära i varandra, förhoppningsvis. Den avlidne, en avliden, ja precis, var då gift och vi kan ju tänka oss till exempel här att de tillsammans hade ett par barn här som vi kan säga då kan heta barn. Det var tråkiga namn, men de får heta barn. Så. Vi tänker oss igen här att det finns en kvarlåtenskap, det vill säga lite pengar, egendom när den avlidne dör, som ska fördelas via arv. Och den här gången så för enkelhetens skull så tar vi faktiskt 300 000. Det kommer ni förstå snart varför jag tar. Det här med matte har aldrig varit min riktigt starka sida, så att jag tar lite enkla siffror. Och så. När den avlidne nu dör så kommer den efterlevande maken få ärva. Men ärver inte med så kallad full äganderätt utan med fri förfoganderätt. Fri förfogande rätt. Det betyder att den efterlevande maken får behålla egendomen så länge. Och i stort sett göra vad den vill med det. Men inte riktigt, den får inte testamentera bort den här egendomen. Den får inte ge bort den hur som helst och så vidare. För egentligen så är det bröstarvingarna som ärver. De finns i första gruppen i arvsordningen. Och de kommer sen ärva genom så kallat efterarv. När då den efterlevande maken dör. Och då är det viktigt att tänka på att det här med fri förfoganderätt betyder alltså att det finns vissa begränsningar. Jag kan inte exakt vilka begränsningarna är och så. Det är lite svårt att avgöra också. Det blir ju det skulle ju kunna bli en rättslig prövning helt enkelt vad den efterlevande maken har gjort med den här egendomen. Men i stort sett får man göra vad man vill. Men man ska passa sig för att testamentera bort och ge bort egendom och så vidare. Man får såklart konsumera. Efterlevande maken får ju konsumera upp egendomen, men kanske inte riktigt hur som helst heller. Det där kan vi fördjupa oss i en annan gång kanske, om vi vill. Eller så gör vi inte det helt enkelt. Vi bara konstaterar att de ärver med fri förfogande rätt och barnen ska ärva genom efterarv sen. Och barnens andelar i det här är då 150 000. Oj. Det har vi ju konstaterat tidigare, första arvsgruppen, första rummet är väl lika lott. Men 300 000 får alltså efterlevande make behålla här. Och sen ärver de då via efterarv. Allt är frid och fröjd
om det inte är så, oj, att det finns en något barn här med någon annan än den efterlevande maken. Om vi tänker oss att den avlidna här har sedan tidigare då där ska det stå tidigare förhållande med den avlidne, eller avliden har jag skrivit den här gången, så att vi får leva med det helt enkelt. Så blir det ibland. De har inget hjärta mellan sig här, för de är inte kära längre. Men däremot har de kanske varit det en gång. Och då fick de ett barn som då i förhållande till den avlidne ju är bröstarvinge, precis som de här barnen, och ska finnas med i första arvsgruppen, första rummet. Men i förhållande till den efterlevande så är de ett så kallat särkullbarn. Särkullbarn har enligt, får vi gå upp här igen, enligt tredje kapitlet, första paragrafen, andra meningen här. Efterlämnar arvlåtaren någon bröstarvinge som inte är den efterlevande makens bröstarvinge. Gäller dock att makens rätt till kvarlåtenskap omfattar en sådan arvinges arvslott endast om arvingen har avstått från sin rätt. Så det betyder att om inte den särkullbarnet gå med på att efterlevande make får dess del, så kommer särkullbarnet ärva på en gång. Då får vi faktiskt ta och sudda lite här. För nu blir det lite nya siffror. Som komplicerar det lite grann. Inte så himskandes mycket, men lite grann. Det fanns 300 000. Ja, barnen är i första gruppen, första rummet, och ska ha lika lott. Det vill säga 100 000 var. Nu är de ju tre barn. Och 100 000. De här två barnen, de får vänta på sin del via efterarv när den efterlevande maken dör. Så efterlevande make kommer i det här fallet få 200 000 med fri förfogande rätt. Barnen ärver deras den här delen när efterlevande make dör genom så kallat efterarv. Medans vårt särkullbarn får sin del på en gång. Och det här är innehållet i tredje kapitlet, första paragrafen, ärvda balk. Som alltså kompletterar det vi har pratat om tidigare med arvsordningens olika tre arvsgrupper. Bra, tack.